Hej och varmt välkomna till ett nytt avsnitt där jag faktiskt har tänkt göra en guide till hur jag gör min skeletonspånare. För det är rätt så många som tyckt att den varianten jag bygger är rätt så effektiv, om man kan säga så. Jag ska passa på att säga det, men det är inte jag som har kommit på sättet att bygga den. Utan jag har kollat på Niklas E99. Jag kommer länka hans kanal i beskrivningen. Jag vet inte om det är han själv som har kommit på den heller, men får ni fråga honom helt enkelt. Men jag tycker vi tar och sätter igång. I alla fall, en spånare är ju ungefär så här stor i alla fall. 3 åt varje håll så här ut. Och då ska vi börja med att hugga ut ett till så här. Så det blir 4 ut åt varje håll. Oj. Värst vad jag ska hålla på och lagga nu. Inte roligt alls. Så. Ja. Och så får ni ju självklart bygga i vilket material ni vill. Jag kommer inte bygga något speciellt material, utan jag kommer bara köra. Och skita lite i designen, så tycker inte det är så jätteviktigt just nu. Men jag har gjort den här på min online-server som sagt var. Jag har ju visat upp den en gång, men jag kommer nog lägga upp en bild i slutet på hur den ser ut. Så då har ni en grävt ut den så här förmodligen. Och så finns det antagligen en grotta så här. Så kan man bara täcka igen det så. Och en sak som är rätt bra att göra också, det är att om det är så här grottor runt om, så kan det vara bra att springa och lysa upp dem lite så att skeletonspånen inte spånas i grottorna istället för här. För det är rätt lätt hänt. Och sen ska det vara 2 upp över spånen, så det ska sätta ett snäpp till med tak. Som sagt var, ni får bygga i vilket material ni vill. Så, värst vad jag ska lagga helt plötsligt. Jag vet inte varför. Så. Där kommer spånen iväg med. Och det är väldigt viktigt att ni sätter upp lys också, så inte spånas några skeletons under tiden jag arbetar. Och att ni är väldigt försiktiga att ni inte slår sönder spånen. För det är inte så jättelätt att få fram en ny helt enkelt. Och sen ska vi, just det, glömde jag säga. Nu så har vi 2 högt. Och så är det 4 ut varje håll. Nu ska vi 2 neråt också. Ja. Ska göra det. Men kom igen. Hoppas inte. Så har vi försiktigt spånaren. Värst vad jag ska hålla på och lagga. Det är inte roligt alls där. Så. Men kom igen. Det är inte ens roligt. Så där. Då har vi själva rummet där de ska spånas, klart i alla fall. Nästan. Då får ni välja vilket hörn ni vill. Absolut vilket hörn ni vill själva. Och så ska ni ner 2. Så ska ni välja vilket håll ni vill gå åt själva. Så går ni hela vägen ut till kanten. Här. Så. Så ska ni ha vattenbucket. Så ska vi sätta den längs med här.
Så det rinner hit. Då rinner det perfekt till kanten här som ni ser. Sen ska man sätta en vatten här också. Som rinner bort dit. Och ser ni, då räcker inte den linjen hit. Så då hugger vi ner. Vi börjar med att hugga ner här. Och sen 3. Och sen det 3 där. Och sen 2. In. Hela vägen. Några block så ser vi. Hugger vi bort där. Så blir det ju väldigt mörkt där inne upptäckt så. Då hugger vi vidare tills vi ser att så långt rinner vattnet. Dit rinner vattnet då. Så vi går dit. Sen ska vi ha skyltar. Så vi sätta en skylt. Så vi ser rätt där. Och sen en där uppe. Sen ska vi helt enkelt gå upp några där. Ska vi se så det blir rätt här så. Och sen sätter vi en vatten där. Då ser ni att då kommer de åka här längs med. Och så kommer de åka upp här. Och så åker de in så kommer de simma uppåt. Så då kommer vi sätta varannat staket, varannat vatten, eller varannat skylt, varannat vatten. Så. Så vi ser så det blir perfekt många här. Vi sätter en till där. Så. Och så upp. Så kan vi gå åt det här hållet. Så där. Ska vi se. Där. Sagt vad det blir ganska mörkt. Så. Och så ska vi se. Gör vi likadant här. Så långt som vattnet rinner. Så går vi ner. Några block här. Så. Ja. Då ser vi här. Då kan vi ta bort den facklan så länge. För här inne ska vi inte mer göra. Så då har vi här. Så det ser ut så här ungefär. Då kommer de åka här. Och så rinna ner. Och sen rinna bort. In här. Längs med här. Och sen upp. Hit. Och så kommer de åka. Och här kommer de då att bli ihjälslagna på något sätt. Jag kommer sätta upp en redstone-maskin här sen. Som gör att de dör av bara några slag av lava. Så då ska vi se, vi kan börja med att, ska vi se. Ja, vi ska byta ut det här till glas. Det här är ingen tvång att göra, men jag gör det för att se man lättare att dit ska vattnet. Så ser man här, så hugger man ut här. Bort. Till kanten här. Där det då också ska sitta glas där med, så du ska se att de åker upp lite aktivt så att de inte fastnar någonstans. Ifall det är något problem med spånen så ser vi. Så kan man ju se det väldigt lätt då. Som sagt, jag gör det inte så noggrant. Här får ni göra absolut hur stort ni vill och hur ni vill. Men jag gör så här som sagt. Så. Vi börjar med det i alla fall. Och sen så kommer de ju falla ner här som sagt va. Så ska vi ha en piston, stickerpiston. Så. Ska vi upp. Ska vi sätta den 2 snäpp in. Så den blir så. Och sen ska vi ta vilket block vi vill. Vi kan ta ett guldblock för skojs skull. Så sätter vi det där så. Ni kommer få se sen varför den ska sitta där lite så. Den kan jag ta bort nu. Så kan vi sätta upp lite Lisa här istället. Så vi inte får besök. Så sätter vi en där. Eller ett glas där och glas där. Glas där, glas där. Men kom igen, snälla.
Så. Och så. Sen sätter vi vilket glas vi vill. Vi sätter guldblock för vi har det på oss. Sen ska vi ha slabs. Kan vi ta där då. Som sagt var det blir inte jättesnyggt men. Ja, så. Så det sitter sådär. Så kan man stå här och slå dem. Fast vet ni vad, när jag tänker efter, vi ska sätta dem ett snäpp upp. Men shit vad jag laggar. Så där blir det. Ursäkta. Så där ska det vara. Då kan man sätta hoppar här sen om man vill istället för block. För då samlas det upp. Och sen ska vi ha en automat. Som ska sitta in där. Ett snäpp in. Och i den ska det sitta en lava bucket. Satan. I den ska det sitta en lava bucket så. Sen ska vi ta oss in här då. Vi ska ha en spak också förresten. Den kan vi sätter den där då, så. Så går vi in här istället. Så kan vi gräva ut längs med här tills vi kommer till den där. Så. Och sen ska vi se, spaken sitter då där. Eller? Ja, så lägger jag till, satan. Så. Så gräver vi ut ett rum här. Så där, någonting. Så. Sen ska vi ta upp det här. Och sen ska vi ha redstone. Vi ska ha repeater. Och vi ska ha en sticky piston till. Jag tror det var allt vi ska ha just nu i alla fall. Sen har vi då en piston här uppe någonstans med. Eller hur? Där var den visst. Ska vi se, vart hade vi den? Där. Ska vi sätta ett block där. Så det blir som en trappa upp. Block där. Block där. Kan vi ha ett, va? Nej, inte där förresten. Vi sätter det där. Bara för att. Jag tror det blir bra om vi sätter det där. Annars får vi ändra det sen. Men i alla fall då så har vi facklan. Eller vad säger jag, facklan? Så ska vi gå hit. Sen här ska vi sätta repeaters. Så här. 3 stycken. Powera dem fullt. Oj. Så, där. Och sen ska vi sätta en redstone där. En till powerad fullt repeater. Och sen en piston. Så sätter vi ett guldblock där. Och sen sätter vi den så, tror jag det. Jag måste nog söka på det där sen. Och sen så ska vi sätta dem så där. Så ska vi powera den fullt. Sen ska den gå dit. Jag tror det blir rätt nu. Jag vill se, då drar jag ner den. Så kommer det komma fram en snabb signal med lava där. Och så kommer den pistonen åka ut. Och det gör ju då att då stannar skeletonerna där uppe medan det är några här nere som håller på att grillas. Så att det inte blandar ihop alla skeletons ihop med varandra. Så att det blir ojämna slag på dem. Så drar man upp den igen så åker den tillbaka och det kommer ner skeletons. Jag ska demonstrera lite faktiskt, har jag tänkt. Jag ska bara gå in och ta bort facklorna. Jag brukar alltid gräva ut här också. Så att det är ett block ifrån spånen här.
Ska vi se så vi inte råkar slå sönder spånen här också. För det är rätt lätt om man är kreativ. Så, där och så en till där. Så. Nu ser ni, blir det mörkt här inne. Så går vi in här igen. Så. Sätter block där igen. Så. Som sagt, jag brukar alltid gräva ut så att det blir... Så är det ett block här och så brukar jag skriva upp och skylta så att varnas att där är spånen. Så helt enkelt. Så brukar jag alltid köra 3 högt. Så man fortfarande ser de här. Ska vi se så det kommer några också. Kom igen. Glömde jag sätta vatten eller något någonstans nu, tror jag. Har jag stängt av monster? Ja, jag hade fredligt. Det var lite småklantigt kanske. Men i alla fall kan vi vänta lite här. Kommer den, ser ni? Så kan man ju se de här komåkarna där. Kommer de här, ni ser det kommer. Rätt så ständigt hela tiden. Så stöttar de sådär. Och de förlorar ju inget liv alls när de faller ner här för det är så lågt. Ja. Vi låter den där komma upp med. Så ser vi det här, kan vi göra så här. Så jag inte ställt in där. Så. Så där. Ser ni att de står där? Drar vi ner den. Och så kommer lavan fram. De börjar brinna. Och så står den där så låter man dem brinna klart. Ja, det kan ta en liten stund. Ja, sen ser ni då slår jag med handen. Så blir det ungefär ett slag på varje så här. Så det är alltså så jag bygger mina spåner. Och så står man bara här. Man kan väl stå kanske 10 minuter så har man... Ja, ni ser. Det har ju kommit en hel del här nu. På den korta stunden. Om ni, för er som inte vet, om man trycker F3 så står det... Över så står det CEP. Och då ser ni att det står E. Och där ser ni många entiteter där. Och då är det 16 tydligen. Om jag har rätt nu. Det borde jag ha. Ja. Och nu brukar jag ta en screenshot där med. Ja, så ser ni, drar man i spaken. Och sen börjar de brinna. Så måste man inte bygga den här redzonen, men det är ju mest för att man slipper slösa på svärd och lite övrigt sånt. Sen är det bara att slå dem. Så ser man får ju... Jag vet faktiskt inte om det går att göra så här med zombies också. Men jag tror det borde kunna gå i alla fall. Men jag brukar alltid göra skeletons för jag tycker de är bättre. Man får mer XP och så. Men hoppas ni gillar videon. Och kommentera gärna om det är något ni undrar. Så hörs vi i nästa video. Hej då!